Stihl MS 400.1C. Det är inte lätt här i motorsågsvärlden. Men här har vi den. En såg som faktiskt nu finns på marknaden redan. Och vi har testat den. Det finns ganska mycket att säga om den här egentligen. Från första början så känns det som att det finns kanske inte så mycket att säga. 400.1, det fanns ju en 400. Men den är också ganska intressant att prata om, för den var den vi också testade för några år sedan som Stihl hade magnesiumkolv i. Så varför bytte man? Ja, vi vet inte riktigt. Men häng med här i videon och läs artikeln på Skogsforum, så får du förhoppningsvis reda på lite mer om den här sågen. Vad som gör den här väldigt intressant just nu är kanske inte Stihl i sig, utan det är att Husqvarna har släppt en 564, eller släppt de inte gjort den, men de har visat den och den kommer till hösten. Den ska alltså i princip ersätta 562 i Husqvarna serie. Och det här är ju en spännande kategori sågar. Det här är alltså en sån här go-to-kategori för professionella i skogen som använder motorsåg. Därför så blir den väldigt intressant. Den är alltså större än 50 kubik-serien, men den är mindre än när du går upp mot de stora över runt 80 kubik då. Så vi snackar 60 här. Det är alltså Husqvarnas släpp av 564 som hottar upp även den här på något vis. För nu har ju den här en kombatant i Husqvarna. Och det är ju det som gör det spännande. Stihl släpper den här, relativt nysläppt, finns på marknaden. Husqvarna kommer med sin. Det är alltså i princip en proffssåg eller en såg för den starkt medvetna och självverksamma skogsägaren. Så därför har inte vi testat den här själva, utan det är Lars-Erik och Henrik som har provat den här åt oss. De brukar ju testa våra testsågar. Sågen som sådan är egentligen ingenting speciellt. Nu finns det ingen magnesiumkolv. Den har inte insprutning. Den är lite mer lik en upphottad 362 egentligen. Men nu kommer vi kanske till det viktigaste. Och det här var lätt att förbise faktiskt. Det här var man tvungen att titta på och väga sig fram och titta och mäta och känna och klämma. Det här är en väldigt lätt såg för sin kapacitet. Vi snackar 4 kilowatt ish på den här sågen. Och den levereras i alla fall i testutförandet här med ett 18 tumsvärd Light 06. RS-kedja 1,6 mm som proffsen gillar. De vill ju inte ha pixel eller någonting sånt. I alla fall inte våra testförare. Utan det här är en uppsättning skärutrustning som de verkligen gillar. 18 tum. Det är ett hack upp från tidigare, har det varit kanske 362, har man haft 16 tum på kanske. Som mer eller mindre standard, och 560 har väl kommit med 15 tumsvärd. Där har man gått upp till 18. Då kommer vi till det spännande, vikten. Redo för skogen. Ni kommer få se bilder på det också när det är invägt. Med skärutrustning, full tank, fullt med olja, 7,4 kilo. Det är fruktansvärt bra faktiskt. Det är alltså mindre än vad en 560 vägde in åt oss när vi körde med 15 tumsvärd och 1,5 mm kedja. Så där kan vi ju se, det är framsteg alltså. Och det är det vi märker nu när vi pratar med Henrik som har kört den här mest. Han har faktiskt investerat i en MS500 som han kör med normalt sett. Så det blir hans referens. Tidigare körde han 560. Gjorde han. Den här slår ju inte 500
i effekt och i produktion. Det gör den inte. Men Henrik säger det, den är inte långt undan. Och den är alltså smidig, den är lätt och ändå kapabel. Så det här gör det ju för oss som håller på och pratar, diskuterar, skriver och är lite motorsågsnördar, så blir ju det här året verkligen spännande. Vi har alltså Husqvarna som kommer med sin insprutnings 60 kubikare. Samtidigt som Stihl släppte den här. Och det blir ju ett race utan dess like och börja jämföra dem. Så ja, det ska bli spännande. Mm-hmm.